pandemin stänger industrin. Den ger mer helg och sänker priset på bensin. Pandemin rör sig över gränserna och skänker ett år av skolk åt världens folk. Bästa får den apelgrå, eller? Den rider Staffan själv upp. Då har vi samlats här idag, eller? För att avsluta termin här. Och det har ju varit lite si och så med stämningen här nu då. Men då har vi ju sagt det då. Att vi ska avsluta med flaggan i topp här nu. Och lägga de här tråkigheterna som har varit bakom oss där då. Därför tycker jag nu att det vore en fin gest. Om alla ni barn som har varit olydiga under termin här ställer er upp och ber om ursäkt inför hela skolan. Det vore liksom något att bära med sig hem det. Vilka utav er barn var det som ritat ni porträtt av mig och träslöjdsmagister Kjell Göran inne på toaletten där? Skrev att jag såg ut som Per Wiksten i Wannadies där. Och varför kan jag inte få hänga upp mina täckbyxor på kroken utanför lärarrummet utan att det ska komma en Vesa och en Conny och sätta eld på dem? Jag säger inte att det var ni, men det var det. Kronor, tack. Jag har rabattkuponger. Ja. Niklas till kassa 3, Niklas till kassa 3. Har du pengar, så får du en spänn över till bröstkarameller också. Snabba på. Niklas till kassa 3, Niklas till kassa 3. Niklas, för helvete, kassa 3 nu! Ta ditt feta arsle och kom hit någon gång då, för fan! Så, ska du ha hjälp eller? Så. Kom igen, upp med grejerna nu. Stå inte och vänta på att du ska bli äldre. Niklas till kassa 3! Niklas! Är ni Niklas? Nej. Vem fan är mest lik Niklas då? Det är nog han. Här är en kille, det är Niklas, vet du. Så en jävla latmask. Det var länge sedan Göran Persson satt i regeringen. Nu får jag jobba lite för pengarna. Så. Fortune. Your love for me is everything. I guess I'll never know the reason why you love me as you do. That's the wonder of you. So good.
iPad och rätt ett dag. En och två och tre och så synger vi. Hej, det tramper upp på taket. Nissen är tillbaka. Där gav vi under grana. Och tomte glögg i krana. Det tramper upp på taket. Nissen är tillbaka. Där gav vi under grana. Och tomte glögg i krana. Hejsan, Jerry Askersson här. Hallå, hallå, vi står i kö här. Ja, jo, jag ser det. Men jag har ingen lust att vänta, så jag tänkte att jag checkar in direkt. Ja, men vi andra står ju i kö här. Ja, men snälla du, ni får naturligtvis stå i kö så mycket som ni vill. Men jag har ingen lust med det. Tycker det är jobbigt. Ja, men det är väl inte rättvist? Det är klart att det inte är. Tack. Ja, men så här kan du väl inte göra? Men nu gjorde jag just det, precis. Tack så mycket. Tack. Trevlig resa, herr Askersson. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. I hold on to little pieces of what we were. I know we're long gone, but take it easy because it hurts. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a girl with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please. På det säkra nätverket, vad är lösenordet? Liza Minnelli, som det låter. Jag skriver som det låter, Liza. L-A-J-S. Nej, som det stavas. Och med en etta istället för det andra i-et. Vilket av Ina? Det andra i-et. Det andra i Minnelli? Nej, det första i Minnelli, men det andra i Liza Minnelli. Det sista är ett utropstecken. Det sista i-et är ett utropstecken? Det sista är ett utropstecken efter det sista i-et. Som är ett litet el, ser ut som ett stort i. Men kan du inte bara skriva ner det? Man får absolut inte skriva ner lösenordet till det säkra nätverket. Vad fan? Det som är ett litet L, men det ser ut som ett stort I. Ja, men jag fattar inte! Nej, men det första I-et har ingen accent, men det är ett spanskt N på min L. Nej, jag kan logga in på min mail på din dator bara. Du kan bära hit din dator. Nej, nej, nej! Fötterna, är det något för orterna? Rock'n'roll, det är rötterna som spelar roll. Aldrig neråt uppåt. Det ser snyggt ut, men det är långt ifrån snyggt. Allt som vi slitit ut. Kom och håll om mig, så går vi neråt uppåt. Det ser snyggt ut, men det är långt ifrån snyggt. Kom och håll om mig nu. Denna stan är så ful. Här går vi neråt uppåt. Dagen till ära
provar vi faktiskt öl. Och vi har med oss idag Alexander Julin som är bryggmästare på Arje Bryggeri, heter det. Välkommen. Kul att ha dig här. Tack. Vad vill du bjuda oss på? Jag har tänkt att vi ska prova en ganska traditionell lager från vårt eget bryggeri, Arje Lager. Mm-hmm. Trevligt. Oj då, ska inte nya statssekreteraren ta en liten... Jag har så dåligt ölsinne. Det säger alla. En liten klund. Jag har extremt dåligt ölsinne. Jag är känd för att ha dåligt ölsinne. Vi testar. Vi tar en skål. Jag kan spara en klunk. Kan jag ta. Det kan jag. Skål i öl. Skål i öl. Skål. Oh, starkt. Lite annorlunda i smaken tycker jag. Lite, ja, lite bäst. Jag tyckte det var gott. Axelander. Den har ju ganska väl... Alexander. Det är en ganska väl... Alexander, det var gott. En väldefinierad bäska i den här. Ja, det var inte så dumma grejer. Jag tycker att det är så här ljust. Ja. Så det är kruta i den här jäveln nu. Mm. Man kan ju säga till karaktären är ett vuxen öl. Nej, varmt är det jävligt varmt. När dricker man det här? Jag brukar ju rekommendera det ett sparris. Nu börjar ju snart sparrissäsongen. Just det. Som ni kanske känner. Då tar man en. Hallå där! Sparrissoppa. Det länkar efter. Hallå där! Det är goa gabbar. Är du från Göteborg? Även lättare att köpa Göteborg. Jag tar redan en klank. Då tar man ett kallt glas öl till sparrisen. Ett kallt glas öl. Ja, fast det är för kallt så försvinner lite av smaken. Just det. Också. Inte för kallt. Så att, vad är ditt problem? Så att lageröl går ju bra. Vad är ditt problem? Men en bitter till exempel som den här, en Vendelsö-bitter. Jag ska pissa. Vendelsö utanför Stockholm, precis. Precis, där finns det ett litet mikrobryggeri. Okej, okay. Det har blivit en stor grej. Det här att man har mikrobryggerier, alltså små familjeägda. Liten trevlig grej. Jag brukar jämföra. The pieces of my life. Without you on my mind. What I never could have hoped to be. You're sliding down the road and leading me again. The threats you made will let you cut me down. And if my love is just a circus, you'll be a clown by now. And if I'm still standing better than I ever did. Looking like a true survivor. Feeling like a little. I got a long, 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 long way to go. And I don't know where I'm coming from. So I travel on. Ja, då ska vi säga god morgon till vår dryckesexpert Nils Kronberg. God morgon. God morgon. Vi har fått en del klagomål här till morgonsoffan om att vi provar vin så här tidigt på morgonen. Så att idag blir det ett helt alkoholfritt alternativ. Mm. Idag ska vi boffa tändare. Mm. Vad man gör är att man tömmer gasen ur en sån här tändare och det gör man så här. Ja. Och alltid via munnen, aldrig via näsan. Men det här är ju lite... Ja, mellanöl är inom boffning. Vill man åt liksom boffningens amaronevin, då ska man ta sån här spraygrädde. Men vi måste alltså tömma den på grädde för att komma åt gasen. För är det massa lappar där det står Bofors? Du sa, och sen 20 stycken Bofors, så gjorde jag 20 i Bofors. Inte Bofors, Bofors. Bofors, ja. Nej, Bofors, som i vapen. Saab Bofors. Åh!
Du tyckte inte det var konstigt att det kommer 20 pers på minglet som alla heter Bofors? Jo, men alltså, vad är det då? You think it's you gets me there, then you got me wrong. You think I'm maybe waiting for lightly, needing someone. Ingen kunde hindra mig, jag måste ut ikväll. På stan jag drev tills jag såg dig, med en grabb i en bil av senaste modell. Bilens lakten glänste, kromen blixtrade dess nos. När jag stod där stum och tänkte, hur enkel är min lilla ros. När man söker stunden sorger glömma, är det skönt att vaken gå och drömma. Glömma att lyckan lugit har. Du, Paul. Ja? Kasta inte tebladen när du är färdig med dem. Nähä? Jag har gått en kurs så jag kan spå din framtid i teblad. Jaså? Mm. Ska vi se. Mm-hmm. Oh, det handlar om din karriär. Ja. Så jag ser en parkbänk. Jag ser en flaska teröd. Lodis, ditt fritt yrke. Ja, det ser man. Vi väntar, jag kan spå i händer. Ja. Mm, se. Oj, dig kommer det gå bra för däremot. Ja, här är din bostad. En stor, fin villa. Och här är ditt garage med dina fina bilar. Och ser du vad det här är? Nej. Det är en swimmingpool. Grattis. Simon och jag ska gifta oss. Va? Kanske inte alltid behöver vinna. Jag vill inte alltid vinna. Oj, och Folkets hus har en filmklubb, visste du det? Jag har cliffhanger på DVD, jag behöver inte gå med i någon filmklubb. Herregud, vi har lite kul bara. It's beautiful ugly times. It's beautiful ugly times. It's beautiful ugly times. It's beautiful ugly times. So I stand back and watch us fall as we break everything inside this hotel walls. The night's for rent and it called us out. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But
but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. Right to the back in Norge. Jag trodde aldrig att vi skulle glömma. Sluta drömma. Och kanske ringer vi ibland. Lika förvånade att alltihop försvann. Lika fort som vi levde då vi brann. Tidigare var det ju så att vi krävde av ungdomarna att anpassa sig till militären. Men nu är det 2017, så då gör vi tvärt emot. Vi anpassar utbildningen till ungdomarna. Iväg! Mobilen! Batteristyrka! Jönsson! 92%! Paulsson! 14%! 14%? Men om ryssen vill komma och hälsa på då? Vill du inte filma lite då? Jo, kanske det. Alltså jag... Ja, men uppsök laddningsplatsen då! Laddningsplatsen! Laddningsplatsen! Jag vill bli som PewDiePie! Jag vill bli som PewDiePie! Dricker bara latte-chai! Dricker bara latte-chai! Likar du så likar jag! Likar du så likar jag! Likar, likar varje dag! Likar, likar varje dag! Visa mig ditt krigsface! Visa mig ditt krigsface. Visa mig ditt krigsface. 2017 och du har ingen YouTube-kanal. Nej, 10 likes. Nej, på mitt Instagram. Ja, ja. På helvete. Ja, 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 ja. Hej älskling. Jag har nu legat i militären i över 2 timmar och längtan efter dig är oändlig. Jag hoppas du ska minnas mig och vara mig trogen. Jag snapchattar en dickpic. Håll till godo. Sov gott.